Nästa. Rita grafen till y är lika med 2 upphöjt till x och bestäm ett ungefär värde på x då 2 upphöjt till x är lika med 5, 2 upphöjt och 6 och 7. Okej, okay, vi gör det. Okej, okay, här är den nu. Jag har ritat redan. Om vi skulle säga 2 upphöjt till x är lika med 5, alltså y är 5. Så vi tittar här. Den punkten ska det vara. Den. Om man tittar där, det är 2,1, 2, 3, 4, 2,2. Det ska vara 2, ungefär 2,3 mellan 2,2 och 2,4. Så jag skulle skriva i A är det 2,3. Och sen i B, så x är, y är 6. Och den punkten ska det vara. Och det är 2,4 mellan 2,4 och 2,5. 2,6, så det är ungefär 2,5 skulle jag kunna tänka. Okej. Okay. Och sen 7 nu då. Och det ska vara där. Nej, fel var det. Ska vara där. Varför den säger den kan inte. Ungefär där. Jag kan inte riktigt sky där. Så det måste vara mellan, det är precis 7,8. Ungefär 7,8. Vad säger facit? 2,6, 2,3, 2,6, 2,8. Ja, precis. Ungefär så.